God morgon mina älsklingar, jag har just vaknat som ni kanske ser. Det här är verkliga livet. Jag har inte tvättat ansiktet eller något, jag bara gick upp ur sängen, satte mig här. Så här ser vi ut. Till med ögonkladd. Klia. Ja, men i alla fall. Jag tänkte göra en vad jag äter på en dag. Och jag är på en väldigt liten budget för att jag väntar på att börja mitt arbete som jag inte har börjat än. Ja, det är kaos där, men jag försöker is i magen. Men vi ska se vad jag käkar på en dag. Försöker hålla igen lite. Bra, välkommen till en ny video. Och det är typ storm ute. Ni kan höra vindarna, herregud. Och en sak till, alltså min hyresvärd, det känns som att hon liksom väntar på att jag ska få börja mitt jobb. Så liksom frågar hela tiden hur det går och så. Och jag bara, det är jobbigt. Ibland liksom går till köket och hon är där, men jag försöker skita i det. För alltså jag betalar mycket hyra, alltså nästan 13 000. Så jag har rätt att använda utrymmena. Så, ja. Vi får se hur det går, jag håller uppdaterade. Så jag tog just en dusch, kände mig fräsch och ni såg vad jag åt, det var min första måltid. Jag vet inte vad det var för frukost och lunch blandat, men det var, jag gjorde en sån här banan- och äggpannkaka. Och om ni såg så låg ägget i ett glas ena, för jag tappade det. Men det såg lite kul ut. Och min hyresvärd, jag fick smaka på någon kaka, choklad och så hade de gjort någon blomkål och svamp och vitlök. Det var jättegott så. Men hon bara ville smaka, jag bara, ja, okej. Men hon är i alla fall snäll nu. Allt är bra. Jag tror bara att det kanske var missuppfattningar tidigare. Men det var min första måltid. Så vi ses när jag ska äta senare. Ni är min spegel. Har jag något i ögat nu? Jag tänkte svara på några frågor. En av er frågade om deltidsjobbet. Och jag har ingen uppdatering med det. Alltså jag måste ha lite is i magen. Och jag tänkte ge dem en vecka. För han sa liksom, lita på mig. Det här fixar vi, du kommer få tider. Så som jag ska börja. Så jag ger dem en vecka. Det är jobbigt att vänta, men jag har massa annat som jag kan göra. Som att göra här. En annan fråga trillade in. Och det är om vi vill ha barn. Och jag vill ha barn. Han vill jättegärna ha barn, han pratar om det mycket. Så jag tänkte innan 35 i alla fall. Jag är 30 nu, så innan 35 definitivt. Och jag vill ha barn i Sverige. Alltså, ja, vi får se. Men ja, vill jag vara. Alltså det är riktigt pissväder ute. Alltså vindarna, det är som storm, de har stormvarnat. Herregud. Jag kommer inte ändra klockan, så det här är liksom i Sverige, men just nu så är ju klockan bara 3. Men jag vill ändå ha kvar min svenska tid också. Det ramlade in en fråga om hur vårt distansförhållande har fungerat under de här 10 åren. Och jag är ingen expert, men jag kan dela med mig av mina egna erfarenheter. Så först och främst måste man lita på varandra. Alltså det är nummer 1. Och sen också vara rak på sak. Det är det. Under hela vårt förhållande. Han har liksom sagt som han känner och hur det är. Oavsett liksom om jag inte skulle vilja höra det. Eller liksom bara väldigt ärlig. Och lita på varandra. Och man vet när det är rätt. Alltså vi båda. Jag tror att många förhållanden. Att man i början inte är rak på sak. Och tror att man kan ändra på en människa. Och man kanske kommer förändras. Visst, alltså vi växte upp tillsammans.
Vi har utvecklats och ändrats på många plan, men vi är ändå, alla har liksom en bas av hur man är som människa. Och när man försöker ändra på det, jag tror att det är då det clashar, om man säger om jag känner inte igen dig, du ändras och så, fast man har egentligen inte ändrats, utan man är bara som man är. Och ja, alltså jag skulle aldrig kunna ändra på han och bara, men sluta att göra det där. Du får inte säga si och så, du får inte vara på det sättet, du får inte liksom. Och han har aldrig varit så mot mig heller. Så den där respekten, att man respekterar varandra som vi är och inte försöker ändra på en. Förstår ni vad jag menar? Och sen också, vi vill vara med varandra för alltid. Alltså jag kommer ihåg när han sa, han bara, jag kommer älska dig och vara med dig tills du är gammal och grå och rynkig och jag får ta hand om dig. Fast han skojar ju, men bara sånt där, att höra det betyder mycket. Och sen också att jag innan så hade jag aldrig träffat en som han, att han har aldrig sagt någonting som han inte gjort. Han är väldigt så här att ens ord är allt man har. Och det där har jag sett inte haft en betydelse mycket när jag växte upp. Man har sagt saker som inte är. Man säger att saker och ting kommer gå. Man vill liksom sugarcoat en situation och säga det man vill höra. Men han är inte så alls. Och det är alltså wow. Det har hjälpt oss mycket. Just jag skulle berätta ur distansen här. Men det här spelar in i att kunna överleva en relation på distans. Så kommunikation är allt. Alltså det är det jag ser nu, hur folk går i en relation. Man bara, du ser bra ut, jag ser bra ut. Och liksom, det är inget djup, ingenting mer. Det är en väldigt tom och fattig relation på många vis. Alltså, jag förstår varför de inte håller i längden. Man säger bara, det var så mycket yta. Och sen så är det inte fel. Alltså många har sagt till mig, men gud, du måste ju pröva på olika saker och testa olika förhållanden hit och dit. Och, men nej. En räckte för mig. Det här, han ger mig allt jag behöver och allt jag vill ha. Och han känner samma sak liksom. Just det där att han, den där ärligheten och råheten. Jag känner verkligen en så här vänskap och kärlek som under åren, det har liksom bara vuxit. Och på grund av att vi gifte oss, och det har inte förändrat någonting. Alltså jag älskade inte han mer när vi gifte oss eller så. Utan det var bara liksom från början så var det rätt. Och ja, det är bara bättre med tiden. Alltså vi båda är väldigt lika på många sätt. Vi håller liksom med om grundläggande saker. Vi har mycket debatter om politik, religion, ekonomi. Alltså samma intressen. Vi vill alltid utvecklas. Vi är intresserade mycket. Vi båda kollar inte mycket på skvaller, reality-serier och sånt där. Det intresserar inte oss. Men vi har väldigt kul ihop. Alltså humor är nummer ett för mig. Alltså vi skrattar och skämtar. Det är allt. Skratt. Ett gott skratt förlänger livet. Det är fan sant. Alltså vi båda har liksom den här humorn genom allt. Den här sarkasmen, ironin. Vi är väldigt roligt ihop också. Det hjälper. Var det ett bra svar? Jag hoppas det. Okej, jag ska berätta vad som har hänt. Så de har mejlat om jobbet. Deltidsjobbet. Alltså gud. Jag har ringt runt. Jag är så glad. Så jag kommer börja så småningom. Men det var bara att de ska ge mig ett sånt här kontrakt. Och allt det där. Och de ville bara försäkra mig om att allt är klart. Och sådär. Och visade mig hur mycket jag ska jobba. Så det var typ 2-3 dagar i veckan. 14-22 timmar. Och alltså det är allt jag behöver. Jag behöver bara liksom någon fast inkomst. Nu smsar någon igen. Jag behöver bara fast inkomst så jag kan betala hyran. Jag behöver inte mer än så. Den andra tiden vill jag lägga på det här. Jag vill bygga upp min kanal. Och allt annat. Fan, vi är i New York. Jag vill inte bara jobba och må dåligt. Jag skiter om jag får mindre pengar. Så länge jag vet att varje månad så är hyran betald. Så ser min situation ut nu. Alltså jag vill ju skaffa eget och så, men det kommer. Men det här är en bra början och jag är bara så himla glad att det löste sig. Ja, så jag är bara så jävla glad. Det här är liksom perfekt timing för att jag ska inte ljuga. Jag har varit så jäkla stressad och orolig. Min kille så här lugnar ner mig och bara, ta det lugnt, det kommer fixa sig och så. Men alltså ni vet, jag har
knappt 19 000 på kontot. Jag vet att jag har råd med en månadsfyra timme sen liksom. Jag gillar att vara väl förberedd, förstår ni? Så, ni fattar väl, eller? Jag är bara så glad att... tänk att det kommer lösa sig. Alltså, jag har så mycket att berätta för er. Det är folk som smsar. Men goda nyheter i alla fall. Det kom nu. Ni får veta det här live. Och ja, jag är bara så glad. Supposed to look like until like right now people keep saying like, oh, it looks so good because like the shit is kind of uneven. Yeah, I gotta have the dude be clipping one by one. Alltså det är Oscar och blixtrar. Jag är så rädd. Jag är rädd för Oscar och blixtrar. Jag tycker inte om det. Nu vet ni det. Okej, en till fråga. Så en av er frågade vart jag kommer ifrån och någonting med att för oss blattar så är giftermål jätteviktigt. Och det är sant. Alltså, för vissa människor alltså, i deras liv, det de vill göra är att gifta sig. Det är så här, det största och bästa. Men för mig så är det bara... Det är folk som tjänar så mycket pengar på det där. Alltså, det är helt sjukt. De har liksom en så här, giftermålsfirma och så har de en skilsmässofirma. Samma. Men för mig så handlar det där bara om ytliga, materialistiska och visa... Alltså det är inget som driver mig, jag vill inte göra det. Liksom. Jag har hittat min bästa människa i världen, min livskamrat. Vi har det bra och alltså vi båda är liksom på samma nivå där vi bara skrattar åt det där. Men det är kul, alltså om det gör någonting bra för dig och att du vill gifta dig, alltså kör hårt. Men det är bara, det är inte riktigt vår grej. Det jag skulle säga är att jag kommer från Huddinge sjukhus, född. På din sjukhus, det var där jag kom ifrån. Jag är halv persisk, min pappa är från Iran och min mamma är från Norge. Det var en som bara, du är inte svensk, sluta kalla dig så här, oss. Säg inte oss svenskar för du är inte svensk. Jag är svensk, okej. Okay. Alltså jag är född och uppvuxen i Sverige, kulturellt sett så är jag svensk. Till och med min mammas pappa, han var halv svensk. Alltså jag är till och med svensk i blodet någonstans. Och alla vill kalla mig för husblatte, bla bla bla. Alltså jag kunde inte bry mig mindre. Men jag tycker det är komiskt. Alltså det är ändå allvarliga saker att prata om. För att det handlar om identitet och tillhörighet. Och det är många personer som är blandade. Du behöver inte ens vara blandad för att känna tillhörighet. Men alltså som aldrig riktigt kan låta sig alltså känna att det här är mitt hem på grund av vad alla andra säger, tycker och tänker. Och, alltså vem är du och säger vem vart någon annan ifrån och känner tillhörighet i? Och jag kan säga att invandrare kan vara lika rasistiska, om inte mer rasistiska, än etniska vita svenskar ibland. Alltså hur de pratar och beter sig, det är inte bra. Men jag ska inte dra ut på det där mer. Men jag är blandad, med född och uppvuxen i Sverige. Sverige är mitt hem. Jag har varit i Norge, men jag känner inte tillhörighet där. Alltså Norge är typ som Sverige, men alltså med den sidan. Jag har inte mycket kontakt med någon av mina sidor av familjen. Jag kan aldrig åka till min pappas hemland. Han kan inte åka tillbaks dit. Han var ett ensamkommande flyktingbarn som flydde därifrån från fots. De smugglade ut han till Turkiet. De hamnade i Ryssland och sen ner. Alltså, de dödade hans bror. Och politiska... flyktingar, alltså man kan inte gå tillbaks. Och alltså det är synd, jag har förlorat mycket av min liksom historia. Jag ska inte säga förlora, för jag har liksom aldrig riktigt haft. Jag växte upp med persisk mat. Alltså min pappa är så stolt iranier, han älskar sitt hemland. Men alltså det är tyvärr mycket konflikter och krig och allt. Det är sorgligt, men jag är en produkt utav en hemsk konflikt. Så kom jag till. Så ja. Bra och dåligt med det. Men jag ska inte babbla. Det var svaret på din fråga. Och som sagt, giftermål och sånt. Min kille är mer så här materialistisk än jag. För han liksom gillar att
märkesgrejer, dittan och dattan. Alltså för mig, så det drar inte igång mig, men han gillar sånt. Men ja. Så. Det är en balans, jag gillar att det är en balans. Jag förändrar inte på han. Han är som han är och jag är som han är. Och vi liksom har jävligt kul tillsammans. Och jag önskar alla att någon ska hitta en människa som jag har hittat i mitt liv. Alltså det är guld värt. Förut när jag var mindre så tänkte jag mig så här, fan jag vill gifta mig rik, hit och dit, pengar och så. Men han och jag har kämpat, vi kommer inte från perfekta förhållanden. Men ändå så har vi lyckats liksom hålla ihop och vi kämpar på fortfarande. Vi har så mycket mål och sånt som vi vill uppfylla och alltså vi är på väg. Jag är så stolt över både han och mig att vi fortsätter kämpa på och så. Och jag skulle inte vilja ha någon annan i mitt liv. Alltså det är många med pengar som har liksom kommit till mig och sånt där, men jag vill inte ha det. Det är då man vet att man har hittat den rätta. Så. Och det är inte så att han är fattig, han är liksom så duktig, smart, han är liksom milda motsatt, han har bra liksom betyg och sånt. Fast både han och jag vill inte gå den normala vägen i det, och då får man kompromissa mycket med stabilitet och sånt, men vi har haft alltså ett riktigt jävla äventyr. Och äventyret fortsätter. Så, det var svar på din fråga. Varsågod. Det blir bönor och kött och så är soltorkade tomater i. Som puttrar här. Billigt och bra. Och alltså köttet är så här kryddat och marinerat. Det är något så här koreanskt kött. Jag köpte fel, alltså på bilden så var det så här ris, kött och något annat. Så jag trodde det var en portion och så är det bara massa strimlat koreanskt kött. Men jättegott så. Jag ska låta det tillagas. Och gå och slänga soporna. Ni kan följa med på det. Jag hjälper till så vi ska ta och sopsortera de här. Så går vi med de här. Så här ser deras sopstation ut. Och hushållssoporna här. Det här kanske inte ser gott ut, men det är gott. Soltorkade tomater, strimlat kött och bönor. And voila. Sen älskar jag gurkor. Ser det godare ut med blixt. Jag lovar er. Det är så här kolgrillskött. Så ni vet smaken av kolgrill. Det är det luktar. Ni bara nej. Så gott. Alltså jag älskar bönor. Nu är jag mätt och belåten. Alltså den där maten var kanske pinsam att visa. Det såg ut som hundmat, men jag lovar det var gott. Och jag har varit sparsam med pengar generellt på den sista tiden. På grund av att jag inte har mycket och sen att jag inte hade arbete. Men nu när jag kommer ha liksom ett deltidsjobb så kommer jag kunna slappna av. Alltså det underlättar så jäkla mycket. Och massa kärlek till er som supportar. Alltså det är bäst. Jag är så glad att jag har den här kanalen och kan uppdatera och så nu. Och när jag börjar jobba så kommer ni följa med på det och se hur det är en vanlig dag. En riktig vanlig dag, ingen så här fake dag som ni ser de här influenserna på TikTok och här på YouTube visar. Alltså det är deras lilla bubbelvärld. Men alltså vanliga människor lever inte som dem. Herregud. Men ja, så jag är taggad på att börja, vi får se. Jag väntar på mitt kontrakt och kan vi se hur det ser ut. Men ja, min kille vill så gärna flytta över nu, men han kan inte. Han har saker avklarade i Atlanta, men han är så redo att flytta därifrån. Han älskar New York också, alltså han är typ härifrån. Hans syster har hört av sig till mig, hon bor här. Så hon vill ses, hon har två småbarn. Eller småbarn, de går i skolan och så. Men vi ska ses snart också. Men ja, herregud.
att det blev så bra. Jag var så orolig. Alltså jag tror inte ni förstår. Jag försökte bara spela lite cool. Alltså jag, det var, jag ibland vaknade mitt i natten och kunde inte sova. Och bara tänkte. Vilket jävla äventyr alltså. Vi får se hur det går. Men vi är liksom på väg åt rätt håll känns det som. Men nu har ni fått se vad jag käkat på en dag. Jag glömde att visa. Jag åt två stycken såna här chokladriskakegrejer. Jag åt två tidigare. Jag filmade. Jag glömde att filma nu när jag tog två till. Jag tänkte ta lite grekisk yoghurt. Och sen... bara kolla på YouTube-videos och slappa. Resten av kvällen tror jag. Men jag ska avsluta videon här så ses vi nästa förhoppningsvis. Massa kärlek. Puss och kram till er. Om ni har några frågor, det är bara... kommentera. Det känns som jag skulle säga någonting mer, men jag kommer inte på det nu. Så vi tar det i nästa video. Och på fredag ska ju hyresvärden ta ut mig och min rumskamrat till en restaurang. Ska vi käka, hon bjuder. Jättesnällt av henne. Så det ska bli spännande. Men ja, massa kärlek till er. Hej då, godnatt från New York. Jag kan ju lika gärna filma nu för jag blev lite sugen. Men det är den här från Trader Joe's som jag äter. Bara ta några skedar av, det är så bra för magen. Mm. Den är så här sur. Syrlig. Bara lite så. Finito.